So I'm going to start off the second set with Bengt. Hey, Bengt! As if we haven't taken that for this. he found the hat in the house as well, by the way. Oh, that's not his hat. Midnight Express. Thank you, Dominic. Contrary to the past 2 weeks, I'm going to be reading in Swedish today. I'm all read out in English. Jag tänker inleda med att läsa ett stycke ur min bok som heter Jag missade Woodstock, som är självbiografi i diktform, som fick väldigt mycket uppmärksamhet när den kom 2009. Den börjar med min barndom. Går över vidare till tonåren med Stoff och Kenta och Hötorgskravallerna och slutar med att jag hamnar i fängelse i Turkiet. Men jag tänkte läsa någonting från barndomen faktiskt, eller från tidig tonår. Vintern 1963 tar Sverige silver i VM i ishockey på isstadion. Sovjet tar guld och Tjeckoslovakien brons. Hänger i dagar utanför Hotell Malmen på Götgatan. Och till slut nästan hela det tjeckoslovakiska lagets autografer. Jag är mycket stolt över Jaroslav Jiriks kråka i lilla block. I åttan får vi en vikarie som jobbar på Sveriges Television. Hon fixar friplåtar åt hela klassen och många drop-in inspelningar med Kerstin Adams Ray. Jag minns särskilt inspelningen av The Beatles. När Paul McCartney ber publiken klappa händerna och stampa med fötterna. Innan de drar igång med Twist and Shout. Det blir en vändpunkt. Musiken spelar något som känns bekant, något som väntar. Jag köper en virveltrumma och en hi-hat i en musikaffär vid Kronobergsparken. Tillsammans med Christer och Göran börjar jag spela och vår första låt är Under the Boardwalk. Vi håller till i mitt sovrum. Vi spelar in musiken på min Tandberg rundballspelare. Den lockande staden driver mig allt oftare att leta tunnelbanebiljetter som fortfarande gäller. Folk slänger dem direkt i de brandgula papperskorgarna när de kommer ut från spärren. Senare när 50-kortet kommer är det vägen över staketet i slutet av perrongen som gäller. Upp för trätrappan, över staketet och strömskenan och upp på perrongen. Vi brukar åka till Odenplan där vi plankar på sjuans blå spårvagn till Djurgården. En gång är min pappa som är konduktör på den överfyllda spårvagnen. Där det gäller att hålla sig så långt bak som möjligt om man inte vill betala. På ett ställe i staketet runt Skansens sista ingång, ovanför några klippor, går det att klämma sig in mellan metallgallren. De få kronor vi har går till glass, men mest spanar vi på brudar och längtar. Den boken slutar 1973. Då börjar den här. Och den handlar om... jag satt alltså i fängelse i Turkiet i 4,5 år ungefär. Och under den perioden så mötte jag en massa olika härliga människor. Och vi bestämde oss för att vi skulle starta en cirkus. Och vi jobbade flera år med det. Därför heter boken Vi drömde om en cirkus. Jag tänkte att jag skulle läsa ett avsnitt idag. I den här perioden så har jag rest runt i Europa i ett varv. Jag har precis kommit tillbaka till Stockholm igen och jag har fått en lägenhet på Mariatorget. Och jag inleder med att börja måla konstant i flera månader, nästan dygnet runt. Jag ville bli konstnär. Och det är jag idag, bland annat. Bostadskön kräver ingen passning och den är fortfarande gratis. Jag får en stor etta utan badrum på St. Paulsgatan, nästan vid Mariatorget. En portvaktslägenhet med egen ingång i portvalvet, snett mot bokhandeln på hörnet. Jag handlar stort i affären på Konstfack och pratar ofta med Erik som äger affären. Jag preparerar mina egna panor med harlem och grundar i blyvitt, köper masonit på ett virkesupplag, sågar efter mått. Panorna är inte så stora först, men de blir allt större. Mytologi och natur möts i fascination över frammanat ljus.
ljuset förför mig. Jag börjar alltid bakifrån med bakgrunden, det som ligger längst bort, ljuskällan, solen eller månen. Ursprunget inför resan, besvärjelsen som är bilden, och sen målar jag framåt, utåt. Staffliet står vid det välvda fönstret ut mot gatan. Inga gardiner. Ofta stannar någon och tittar på mig. En kväll knackar en äldre man på fönstret. Han står i mörkret ute på gatan och ser på mig länge. Jag sitter bakom staffliet innan han knackar igen. Orakad, lite överviktig, slarvigt klädd i sliten manchesterkavaj kommer han in. Olle heter han. Han är redaktör och han ser ut som en redaktör. Han köper två tavlor med sjöfåglar. Vi pratar konst och annat medan jag målar. Han övertalar mig att följa honom hem. Det är inte så långt bort. Det är sen vinternatt. I en rörig tvåa nära Katarina kyrka bjuder han på öl och korvmackor. Och i gryningen går jag hem. Tack.